Falla onsdag. Fyra stycken har vi där. Vi börjar med Gamin, De La Re och Nine Points Yankee i samma lopp. Nine Points Yankee kör jag. Han smyger bara invändigt. Min dotter Signe och jag som har den ihop. Den ska bara köras invändigt. Hon kräver att den ska gå felfritt och få en matlapp. Så det är ingenting för spelarna. Gamin, De La Re är nog formen på väg uppåt på. Det är nog lite vinterhäst känns det som. Jag tycker han blir finare och finare i jobben. Alltså, jag har inte läst på det där loppet. Men han skulle kunna vara med i främre träffen om man får rätt lopp. Sen har vi Nickelon som var imponerande vid segern senast i Bollnäs. Gick i ledningen då. Kommer inte sikta på en körande spets den här gången. Han får inte ånga på för mycket i ledningen. För han blir rätt så glad när han får springa på i ledningen. Och kan gå lite fortförande där. Så att klart värdet sträcka är han. Men körs nog inte i ledningen den här gången känns det som. Sen har vi formdrottningen nummer ett, Hunting Widow. Har sett hur bra ut som helst i de två sista starterna. Och åtminstone senast var ju grym på Valla. Spår ett bakom bilen lite dåligt för hennes del. Hon kan inte öppna så snabbt. Eventuellt blir det bakskor på henne också. För hon slet lite fötter senast. Men absolut en häst i toppformen. Möter bra hästar med ett streck. Det var Valla. Hej!